Kanske världens största samling av tablettaskar. 10 000 tomma tablettaskar, jag säga. De är tomma allihopa. Också att man använder som krydda, men inte bara som godis. Utan det finns så här smakmässigt man kan göra med. Jag tycker om det råa rena i och med att jag jobbar med ekologisk lakrits från Kalabrien. Why do I love it? Why do I love licorice? Because it has a rather subtle taste, but also you can combine it with many different other tastes. Saltheten kan aldrig få nog av det liksom. Det här är bara suget efter det. Så kan man äta mycket som helst utan att bli illamående. Precis. Det bästa tågresegodiset.